Hejsan, välkomna till Fire Mike öppna paket. Japp, ett nytt litet Wish-paket som vi ska ta och studera. Om jag kommer in. Det kommer den stora frågan, vad har vi köpt? Okej. Okay. Den var tom. Och vi ser här då. Oj. Två stycken ringar. Se om jag kan få ut den härifrån. Här kommer den. Så fin är den. Med en sten uppe på det här. Men jag lägger in en bild så får ni se bättre. Så. Mycket klarare och finare bild. Ja, men den var skithäftig. Håller fast den med något guldaktigt runt sten. Så att, ja men den är snygg. Den är snygg. Klart godkänd. Så, den får lätt 10 utav 10 utav mig i alla fall. Och så har vi två stycken. Men, ni får ha det bra så länge. Så ses vi i en annan video. Ha det bra. Tjingeling!